Ann är ju då, som ni vet, direktör för Konstnärsnämnden, har en väldigt lång erfarenhet av centrala roller i den statliga kulturpolitiska sfären. Du jobbat på Konstnärsnämnden sedan 2004, först som kanslichef och på senare år som direktör. Och nu går det här förordnandet snart ut. Det gör det i slutet av maj. Och, alltså, det är en oändligt lång tid, och dessförinnan så har han jobbat som producent och institutionschef och så. Då tänker jag så här, ge oss nu en snabb sammanfattning om hur har villkoren för konstnärerna förändras under den här tiden? Säg en viktig sak. Ja, och då brukar alla i kultursektorn säga Gud, brukar vi säga då, nämligen globalisering, urbanisering och digitalisering. Det är det som har påverkat hela kultursektorn och konstnärerna. Men, och så är det ju. Det är ju jättemånga faktorer som påverkar. Men alltså, skulle jag säga en sak, vilket jag då fick säga, nu har jag sagt snart fyra. Men en sak så är det egentligen internationaliseringen de senaste 20 åren som ju har påverkat konsten och konstnärerna enormt i hur man kan arbeta och hur man kan försörja sig och hur man kan agera i sitt konstnärskap. Mm. Och den här akten heter Konsten samhällsnytta eller Konst för konstens skull. Skicka in en bra fråga till den här panelen nu, du som vet. Ja, det som kan som jag verkligen vill att konstnärspolitiken i framtiden ska kunna värna, det är ju just verkligen den konstnärliga processen och sättet att arbeta och utveckla konstnärskap. Och då menar jag inte egentligen den typen av samtida processpraktiker, utan jag menar överhuvudtaget konstnärlig process i att kunna arbeta fram och utveckla sitt konstnärskap. Och att vi inte bara har en kulturpolitik och en konstnärspolitik som kopplas just till det korta nyskapandet och så vidare, utan att man har en konstnärspolitik som värnar det långsiktiga konstnärliga utvecklandet. Och hur lyder frågan? Ja, hur gör man det då? Ja. Samtidigt som man har en kulturpolitik som till stora delar går ut på att, eller den går ut på att medborgarna och de som bor i det här landet ska få konst och kultur. Mm. Mm. Och motsättningen som finns där i dem. Ja. Har alla uppfattat denna fråga? Susanne, du får börja. Alltså, regissör, författare, tidigare teaterchef, du känner till Susanne Osten. Varför? Säger du ikon så slår jag ihjäl dig. give me the money, säger jag då. Alltså, när jag fick den här skrivelsen, och jag skulle vilja börja med att säga så här, att ni har gjort ett fantastiskt seminariejobb och en väldigt detaljerad, konkret undersökning, och att det är väldigt intressant att vara här och lyssna på varandra. Men i mitt upphettade, ständigt rasande sinne då, så läste jag att nu ska vi konstnärer ha ansvar för, formulera vårt ansvar. Och jag blev alldeles bestört. För att jag formulerar frågan precis tvärtom. Ja. Alla de tjänstepersoner som lever på konstnärer och det konstnärliga uttrycket, hur många är de och vilka fasta löner har de? Mm. Och är inte det då är inte de fasta, intelligenta, tänkande människorna med fasta löner som bryr sig om konstnärer, är det inte ansvaret som jag vill utkräva av dem att försvara konsten och kunna förklara konsten och vara den plattform som gör att vi kan prata om det här. Och jag blev så förbannad, förstår du, så att jag skrev en större skrivelse om 50 års konstnärskap. Och det är ju inte riktat personligt, men det är en ständig personlig, ska vi säga, nödvändighet för mig att förklara för alla människor varför jag ska hålla på. Nu har jag fått min teater fråntagen mig, och jag har gjort många saker här i livet som jag är stolt över. Men det är ju ändå ett samhälle där vi hela tiden måste förklara själva varför vi behövs. Och ni, alltså tjänstepersonerna, är de som vi behöver för att ta den här kulturkampen. Jag har
massor av konkreta idéer vad jag tycker man skulle göra. Mm. Det är inte det. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att vara kulturpolitiskt aktiv. Mm. Så att jag har gjort min värnplikt i kulturråd, i seminarier, i alla de sammanhang där jag tycker att vi formulerar konkreta grejer. Och jag har också en idé om att konstnären har ett ansvar och är en medborgare. Och att hela den konstnärliga visionen skulle knytas till att betala tillbaka till samhället på ett mycket specifikt sätt. Man skulle koppla utbildning och ge tillbaka. Men då är det på den här lågstatusfrågan där ingen konstnär egentligen trivs, eftersom den är så lågstatus, och det gäller de växande barnen, de små och de äldre. Det är liksom ett, jag har varit kvinna och därmed naturligtvis automatiskt diskriminerad, och så har jag sysslat med ett lågstatusområde mycket som har intresserat mig. Men som hjärnforskningen och pedagogiken och jagpsykologin och name it har kommit i kapp, så vet vi att den stora receptionen för konst har vi från spädbarnsåldern upp de första 8 åren. Det är antagligen den viktigaste ålder vi har. Där gör vi minst. Sen gör vi varierande grad. Vi har en spets så att säga som är elitkulturen och som vi alla njuter av, vi som har blivit beroende av den och vi som hittar den också. Det är en spets, men egentligen är det basen där vi börjar som människor, som vi skulle behöva möta de här raffinerade, omskakande och svåra gestaltningarna av vad det är att vara människa och meningen med det hela. Där finns det väldigt lite. Så att jag gör ju en massa sammanfattningar i en sån här, och jag ska inte dra hela mitt liv här. Men i 50 år har jag ändå rest, och nu de här sista året har jag varit barnfilmsambassadör och rest i det orättvisa Sverige från norr till söder. Och är det någonting som gör att jag kan vilja gråta blod, så är det denna orättvisa som är mellan landsändar, klass, segregering. Men lika starkt som jag skulle kunna, jag kan bevisa det så att säga med film eller YouTube-klippet som ni kan titta på, babydrama på YouTube. Jag kan också gå, kliver man in i ett skapande sammanhang och ser en publik närvaro, så ser man ju faktiskt att konsten är alldeles konkret. Den ställer nya frågor och den ger tuggmotstånd för en levande människa att bita i. Och det handlar inte om att uppfostra konstnären till någon form av folkbildningspedagoger, men det handlar banne mig om att lära sig att undervisa om sin konst. Och det har jag gjort. Jag tror att det är det jag har fått mina inkomster på, att kunna undervisa, så att organisera kreativiteten, för det är ju det som behövs. Vi måste kunna organisera kreativiteten och ställa de rätta kraven. Jag tycker vi skulle dubbla kulturbudgeten, ha konstnärslöner. Jag har ingenting emot att alla andra får det också. Men nu talar vi om det här. Ja. Att det behövs en rejäl incitament, och det behövs också en definition av konst och kultur. Det är ju väldigt viktigt att vi talar om. Det går säkert också att tala om och komma fram till ett kvalitetsbegrepp. Jag är helt övertygad om det. Det behöver man inte undvika. Men det går inte mellan skola och inte skola. Där går det inte. Vi kommer säkert att komma tillbaka till det här instrumentalism och liksom ansvar och så vidare. Men jag går vidare till Martin Sundin som är departementsråd på Kulturdepartementet. Chef för enheten för konstarterna som det heter. Som vi träffas ibland, vi konstnärsnämnden och Martin. Du har tidigare varit huvudsekreterare i Kultursamverkansutredningen och varit rådgivare för kulturfrågor på Nordiska ministerrådet. Och nu ska du alldeles snart sluta. Det är bara några veckor kvar. Du ska bli generaldirektör på en myndighet som heter Institutet för språk och folkminnen. Och nu kan ju du säga precis vad som helst, för du behöver ju liksom inte ta något ansvar då på departementet. Och då tänker jag den här frågan som Ann väckte. Är det möjligt att föra en konstnärspolitik som står för fördjupning, ansvar för fördjupning, och samtidigt har de kulturpolitiska målen? Är det överhuvudtaget möjligt? Till början så vill jag ju säga som du, Susanne, tack för ett jättefint seminarium. Jag tycker att det var, ja, alla paneler var väldigt inspirerande. Det är man inte riktigt bortskämd med alltid. Men det baseras ju också på två rapporter som är väldigt viktiga. Och som kulturministern sa också, som kommer att vara viktiga, tror jag, för konstnärspolitiken och kulturpolitiken framöver.
Jag tänkte lite grann på, jag anknyter till det som sades på det här sista panelsamtalet som ju väckte en massa frågor och som var väldigt intressant. När man pratar om ett sånt massivt kulturointresse som finns ibland, eller konstointresse. Jag skulle tro, nu står jag här med tre av Sveriges mest ledande konstnärer med olika genrer. Men jag skulle säga att ute i samhället så finns det väldigt många som tycker att det som ni gör, och inte minst det som jag gör, saknar helt värde. Mm. Alltså det finns, och jag tycker man ser det också i samhället, det finns ett liksom manifesterat ointresse för kulturen också. Och jag tänkte också på det som Lisa Olin inledde med när hon pratade om hon tittade hur det ser ut i stadsmiljöerna till exempel, hur mycket de är präglade av framstående arkitekter, framstående bildkonstnärer från 50-, 60- och 70-talet. Varför ser man inte det nu? Man kan säkert ifrågasätta den bilden, men jag tror ändå att det finns någonting att jobba med där när det gäller att se till att inte bara kulturministern pratar om kulturpolitik, att inte se kultur och konst som ett särintresse, utan att se det som någonting som genom alla tider har byggt samhället, som inte är ett alternativ till sjukvård, till rättsväsende, utan som också är en förutsättning för det. Och den förförståelsen, den tror jag att måste byggas upp väldigt brett i samhället. Och där vi pratar om ansvar, jag tror har konstnärerna ett ansvar. Jag tror att alla som har ett tillträde till offentliga rummet, till de offentliga arenorna, har naturligtvis ett ansvar. Men jag skulle säga att samhället har ett ansvar för konstnären och kulturpolitiken. Att man ser en linje i det, att man börjar prata om finns kultur i skolundervisningen, i barnens vardag, både på förskola och grundskola. Kulturskola, alltså att man ser att det finns ett, när vi gestaltar våra gemensamma miljöer till exempel, att man ser till att vi bygger upp en förståelse för vilken betydelse konsten har haft. Och den förståelsen, tror jag, om man bygger upp den, så finns det också en mer långsiktighet i hur man arbetar med kulturpolitiken. Den stora faran är att man ser konst och kultur som ett särintresse, som en bidragsmottagare bland andra fritidsintressen. Och jag tror att tittar vi historiskt bakåt så är det inte så, utan där har verkligen konsten varit med och byggt upp det samhälle vi har idag. Men den frågan som Susanne Osten gick igång på här nu är ju samtidigt levande på många håll i världen. Jag tänker på de nationer som har dragit ner på den offentliga kulturfinansieringen. Mm. Titta på Storbritannien till exempel, Nederländerna. Så är ju så att attityden från politiken lite grann har vänt, va? Inte det här, vad kan vi samhällsföreträdare göra för dig konstnär, utan vad kan du göra för samhället? Lite grann kan man ju känna av den kantringen, eller hur? Ja, kanske, men då säger man att konstnären inte är en del av samhället. Mm. Alltså det är klart att samhället gör mycket för konstnären, men konstnärerna ska ju också ha en plats i samhällsbygget. Så det, den dikotomin vill jag inte riktigt gå med på. Sen tror jag också att man, om man nu ska vara lite polemisk, så kan man väl säga att man har haft en samhällsutveckling under många år där man har styrt över ganska mycket medel till privatkonsumtionen. Vi har en lågräntepolitik, vi har haft skattesänkningar, vi har möjliggjort väldigt mycket att man kan bygga upp privat förmögenhet. Även en medelklassperson har skaffat sig större marginaler. Och att det har funnits en tanke på att genom de här större marginalerna skulle man kunna genom privatkonsumtion stödja kulturlivet. Och jag tror att det vad jag har sett är att det inte riktigt fungerar så, utan att man, annat än till en viss del, utan att samhället, eller samhället, både staten, kommunerna och på regional nivå, måste fortsatt vara en stor investerare i kulturlivet. I att stödja konstnärer i vardagen, i att se till att man bygger upp och håller institutioner under armarna. För jag tror att om vi tittar från
egentligen från tidernas begynnelse, så har alltid samhället, staten, makten på något sätt varit de som har hållit kulturen under armarna och konsten under armarna. Och ibland, under vissa perioder har ju man kunnat använda konstnärers arbete i ett repressivt syfte eller ett sätt att undertrycka olika stämningar och tendenser i samhället. Och i vissa sammanhang har konsten kunnat verka fritt i samhället, men alltid på något sätt tack vare att samhället har samlat resurser till konsten. Och det är enormt svårt att kunna hålla det under armarna genom privatkonsumtion, det tror jag. Så det är väl en. Men du, nu då, apropå att du är på väg in i en annan roll. Många människor som rör sig i liksom, den här sfären, vi ser ju då hur kulturbudgetarna skärs ner på flera håll. Och, är vi i Sverige på väg in i samma verklighet? Det borde ju du om någon kunna svara på. Men den här frågan om kulturbudgeterna har skurits ner eller inte. Det, man kan ju se runt om i världen så har ju kulturbudgetar skurits ner. Och i vissa sammanhang är väl min bedömning inte så mycket därför att det rejält skapar resurser till annat i samhället, utan för att skapa krismedvetenhet eller från politiskt säga att vi koncentrerar oss på det som är viktigt och inte på det som är utsmyckning eller så. Jag skulle säga att vi kan diskutera hur mycket som den svenska kulturbudgeten, men de tendenserna har ju inte funnits där i alla fall. Man har hållit fast vid att ha ett stort samhälleligt engagemang för kulturpolitiken och fortsätter att ha det. Och jag har ju arbetat med ministrar och regeringar av olika färger, och att det ändå finns ett grundakord i kulturpolitiken som säger att man vill hålla fast vid en starkt offentligt stöd. Så är det i Sverige, så är det i många andra europeiska länder. Så ser det inte ut i andra europeiska länder. Och vi ser ju också i USA med deras minimala kulturbudget, så är det ändå där man går in och säger att här ska vi skära ner därför att man har en annan kultursyn. Tack så länge. Kristina Caprioli, koreograf, före detta professor på Dans- och cirkushögskolan. Vad är konstnärspolitikens roll, tycker du? Kan jag inte börja med det här, före detta professor? Jag trodde att blir man professor så är man professor. Okay, då tar vi där då, professor. Men naturligtvis finns det institutioner som inte längre. Man glider ur vissa institutioner. Men vad tycker du är? Och sen koreograf. Jag säger nu i flera år, jag är inte en koreograf. Jag arbetar med koreografi. Och det går aldrig att komma ifrån. Och det är just den här beskrivningen koreograf som också har gjort att jag har kunnat få bidrag, stöd, omhändertagande. Så om jag får börja där, med det här att jag blir alldeles, du blir arg, jag blir liksom deprimerad. Att man återigen använder, alltså gång på gång, 83 kom jag till Sverige och tyckte att det var helt fantastiskt land och så otrolig lovande vision. Men man diskuterade kulturen på ett sätt som jag inte känner igen från min lilla centraleuropeiska uppväxt. Och det, jag menar att det fortfarande, vi diskuterar och så vet jag fortfarande inte vad som menas med kultur kontra konst till exempel. Var och hur, vem, vad menas och varför ska det finnas en konstnärspolitik vid sidan om parallellt med kulturpolitik. Hur tycker du det skulle vara då? Så är de konstitutiva av varandra. Jag ser inte kultur bara som ett bejakande och befästande av det som redan kultiveras och har framkultiverats av olika beteende och mellanmänsklig utbyte, utan faktiskt det är också som rullar på, rör om i sig själv och byter plats och
bytte mening, och det, i det ingår det så kallade konstnärlig verksamhet. Men vi, kanske vi måste omvärdera själva begreppet konst också. Vad är det? Och då, för mig är de inte två olika saker. Nej. Och i det, i den samhälle där man de facto ser konsten som konstitutiv del av inte bara kulturen utan av hela samhällsstrukturen. Och då behöver man varken ta hand om eller stötta eller ge bidrag, vilket jag har hört här 100 gånger sedan 83 om en konstnär. För på det sättet, du säger jag är koreograf, lika med den som verkar utanför och som inte, ja, det kommer liksom bara en hel räcka av förutfattade meningar och hierarkiska strukturer. Men jag måste fråga dig nu då, du är ju verksam i en konstart som har väldigt svårt att klara sig utan samhällsstöd, som det ser ut, alltså dansen. Det är svårt för dansen att klara sig som det ser ut i det samhälle vi har idag. Ja, kom igen nu. Är det inte så? Stämmer inte det? Jo, jag arbetar med de så kallade bidrag från Kulturrådets verksamhet. Men hur skulle det ha varit annars? Men jag menar att det är vi investerar tillsammans, Kulturrådet och ja, vår verksamhet i olika kulturprojekt. Ja. Men man kan ju kalla det olika saker, men hur skulle du vilja strukturera det om inte den här strukturen är bra? Hur skulle du vilja se strukturen? Jag vill att man tar en rejäl, att man rannsakar sig själv ordentligt i den svenska då. Inte bara politiken, men också allmänt. Jag hakar på Lisa och Lin. Vill vi ha kultur? Vad är det? Vad betyder det? Och varför måste vi ta hand om konstnärerna och så vidare? Att hela den här, kan man vända den ekonomin till någonting annat där vi arbetar tillsammans? Mm. Jag är inte riktigt säker på att jag förstår hur du menar. Men... Det, jag menar att det ska till ett jämlikhetsprojekt. Håkan, du är ju verksam inom bildkonst. Och då tänker jag så här, du, om jag förstår det rätt så... klarar dig bra på det du gör, så att säga. Du är inte beroende av det som Kristina kallar bidrag då, eller stöd och så, va? Om du hade haft en annan ingång i det här, om du hade varit beroende av att söka stöd varje år eller söka olika stipendier för att kunna göra den konst du vill göra, tror du att du hade varit en annan sorts konstnär då? Hade du uppfattat din konstnärsroll annorlunda? Nej, det har jag inte gjort. Alltså, jag har jobbat i så jävla många år nu ändå, alltså sedan mitten av 70-talet. Och jag har egentligen aldrig, jag har haft några ströjobb någon gång, liksom. Jag har inte undervisat mycket, jag har varit en professor ett år, liksom, men annars har jag inte undervisat. Och det som har varit jobbigt är ju den, som många har vittnat om, är den osäkerheten, den ekonomiska osäkerheten. Mm. Och själv säga att det alltid har varit ont om pengar. Och det är fortfarande så på många sätt. Och menar, man kan få liksom, jag kan ju tjäna jättemycket pengar i ett år. Och sen så plötsligt tar det slut. Mm. Det tar några år till nästa inkomst kommer. Mm. Mm. Så att det finns alltid en, alltså det finns inte så att man, för det var mycket i början av det här seminariet, så var det liksom, då var det mycket prat om just den här fördröjningen mellan du gör, och jag tänkte på Lisa Olin där, som gör, men man gör en film och det kommer en liten publik och så vidare, men man får inte så mycket inkomster av filmen egentligen. Och det samma sak är det som bildkonstnär, du kanske får 200 000 för en målning, men för de pengarna ska du ju göra massa saker, så att säga. Så att, och det kan dröja liksom tills du gör en sån målning igen. Det är lite som en kronjuvel, så att säga, som finns där hela tiden. Men det dröjer innan den blir en kronjuvel. Och du kan inte själv få ut de pengarna därifrån. Men det som är, så det är väldigt viktigt med de stöden man får i mellanperioderna. Så att det helt... Jag skulle säga att nyskapande sker genom regelbundet arbete. Ja. Att man går till jobbet varenda jävla morgon. Mellan alltså klockan 9 och 5 eller något sånt där. Det är inte genom, så att säga, inspirerade ögonblicken, utan det är regelbundet arbete. Det är så den avancerade konsten görs.
Och jag tycker att jag skiljer mellan konst och kultur. Kultur är det som parasiterar på konsten. Det är underhållningen, det är det som så att säga använder sig av det konstnärerna har gjort. Eller stor och liten cirkus, ska vi säga. Ja, det kan jag. Liten cirkus och stor cirkus. Och så att säga det som konstnärerna skapar, det är en slags tuggummi som inte går, det går inte att spotta ut. Det går inte att svälja. Utan du behåller det hela tiden, så att säga. Det är därför så att säga, jag är så jävla trött på alla dessa språkmetaforer kring konsten och hur man använder sig av konsten på olika sätt. Utan det som är viktigt att stötta är ju den typen utav konst som skapar sådana upplevelser av att det förändrar livet. Tuggmotstånd. Alltså och om en nation har ett antal sådana kronjuveler, så tror jag mycket följer utav det, så att säga. Då, kring det kan man bygga en kulturpolitik, tror jag. Men du, vi har ju pratat mycket om förändring över tid idag och liksom jämfört siffror. Du har suttit flera perioder i konstnärsnämndens styrelse. Du har också varit ordförande i Bildkonstnärsfonden som delar ut kanske 80 miljoner på ett år, någonting sånt, va? Det är alltså en enorm makt som är knuten, har varit knuten till dig. Jag har tittat på alla ansökningar under de här 6,5 året. Så jag vet ungefär liksom vad. Jag har inte läst dem ordagrant alla, men jag har tittat på alla. Ja, och en del de har passerat läst, mina förstås. Ögon och jag har skummat vad det går ut på. Och en stor del har du läst väldigt noga, förstås. Och den mångfalden och den bredden tycker jag är oerhört stimulerande. Ja. Men kan du se någon tendens? Nej, det gör jag väl egentligen inte. Men tänk mer konstnärspolitiskt nu. Ja, men det. Jag tycker att det för många konstnärer är mycket svårare att klara sig. För att taket har sänkts lite grann, så att säga. Mm. Och det har liksom lite grann nått en smärtgräns. Det är fler konstnärer som ska dela på mindre pengar. Mm. Och om nu det är så att konstnärerna är verksamma i de stora regionerna, där stiger hyrorna. Du får mindre ateljéer, du kan göra mindre saker, du får ett lite mindre utrymme att göra någonting. Och det där avsätter sig på ett omärkligt sätt, men på ett avgörande, alltså det är svårt att ta på, men det är de facto så. Jag menar, alla jobbar under jävligt tajt budget. Jag har ju sysslat mycket med konstnärsfraktet eftersom jag ger mig ut i väldigt mycket i en sån där som reser runt och förklarar varför vi behövs då, vilket jag tycker många andra skulle göra. Men jag har tre exempel på någonting som jag tycker är såna här bra bilder för hur det är. Jag delade en resa med en sydafrikansk affärsman och han talade om hur underbart det var i Sydafrika med de här festivalerna. De här fantastiska dansfestivalerna och teaterfestivalerna. Och då frågade jag om han förstod eller visste någonting om hur grupperna repeterade mellan vart 50 år det är en sån stor festival. Han hade ingen aning om vad de här människorna var eller skaffade sin dansträning eller sin teaterkonst. Han visste ingenting om det. Då tänkte jag att det här måste ju vara ett pedagogiskt problem att förklara för människor att man kan inte få det där utan det där underarbetet. Den andra grejen var när jag jobbade i Göteborg på Stadsteatern där, så gjorde jag en pjäs som några unga kvinnor tyckte var fantastiskt bra. Och då sa de så här: vad kul att du har fått ihop pengar till det där. Hur gjorde du då? Vilket kul projekt, Susanne. Och som om jag hade fixat det där själv. Det här är din teater, sa jag. Det här är Göteborgs stadsteater. Det är din teater. Så ledde jag dem dit och sa: det här är eran scen. Ni betalar skatt för det. De har ingen aning om det. Och de var ju 25-30 år, de här kvinnorna. Alltså, det finns ingen som helst kunskap om att det här konstlivet är till för att kommentera, äga och tycka någonting om. Och den tredje grejen var ju den jag frågade dig om.
Hur är det här citatet? Jag letar i mitt minnesslott då, men Stanislavski, en stor teoretiker och skådespelare i ryska slutet av 1800-talet, formulerade den första boken om skådespelarkonsten. Och han brukade tala om att det är ganska mycket avundsjuka så på en institution, och många tekniker, när de blir avskedade, säger de, kan vi inte sparka skådespelarna istället? Mm. Men han har en idé om att det finns ett hjärta i institutionen. Om ni ser det här som en metafor, att det finns skådespelare, och de kan, det är de som jag som regissör, som vi som tekniker, som du, som om du kommer in och är huskoreograf, som vi jobbar med, utan dem nothing. Och där såg jag liksom hela den här kadern av enormt skärpta kulturpolitiker i Sverige genom år. Den här tiden jag har varit verksam, 50 år, att vi måste formulera en plattform där vi tror på och argumenterar för konstnär, vad konst är, vad vi ska ha det till. Jag menar att det går att definiera. Jag tycker tuggummi var bra. Det finns många definitioner, men det går att definiera vad det ska vara bra för. Och varför och vilka. Och det, allt går. Men man måste ju räkna det som ett värde i samhället. Som en bruttonationalprodukt, BNP. Man måste ta in kulturen som en dimension, konsten i den. Och säga att det samhälle som inte har råd med det här är ett dåligt samhälle. Och det måste människor rösta om och tycka någonting om. Det är klart att det är en jätteuppgift, men man måste det. Det är en väldigt viktig fråga att kunna hitta bilderna och övertygelserna tillsammans på den plattformen. Och försvara. Det har kommit två frågor, kommit flera frågor från panelerna idag, men jag tänkte ta upp två stycken som egentligen skulle som passar på era bord. Och den ena var, när vi talar om stad och land, så sa Elisabeth Lax från Norrbotten att hon tyckte man skulle ha fler konsthögskolor utanför storstäderna. Och då sa nej, inte fler konstnärer. Det blir en sån konkurrens och det kommer ytterligare och liksom skärpa villkoren. Har vi för stor, låt oss kalla det liksom utslussning utav utbildade konstnärer idag? Får jag svara bara på det? För det tänkte jag, var i Luleå och så kunde jag inte förstå, varför tar inte Luleå då och anställer de där 12 skådespelarna, delar upp dem i kanske 2 kompanier, ger dem en påse pengar och säger, vi har massor av behov här, lös det konstnärligt. Mm. Varför gör de inte det? Varför tillåter de de här åratals utbildade eleverna att försvinna från konstutbildning när man behöver nytt blod hela tiden? Jag fattar inte att det ska vara så otroligt svårt att förstå att vi går, konst kan göras där det finns möjlighet att utföra den. Och det har jag inte förstått, för att det var så jag började. Vi fick på rot ett stort beställning. Vi har behov av att vi vill ha teater i så här många skolor i Västernorrland. Och då åkte vi dit och gjorde det. Alltså när man ber om det, då kan vi fylla det, men det är vi som ska fylla det. Jag tror det måste fyllas från det hållet där det växer. Om man så att säga bara placerar ut någonting, då kommer det inte att funka. Mm. Men det finns redan nu en hierarkisering mellan högskolorna. Ja. Så att det kommer ytterligare att bli på det. Men när vi har träffat våra kollegor i kulturbyråkratin, till exempel Norge, och forskare där, så har vi ju fått höra i konstnärsnämnden så här: i Sverige, ni utbildar så många konstnärer i alla konstarterna så ni skapar ett konstnärsproletariat. Det blir ett prekariat för att det slussas ut så många från högskolorna. Inte om de har en bättre utbildning. Nej, men det, jag bara jämför här nu. Liksom, och det har ju också antytts i paneldebatten. Vad säger du om det? Är det sant, Martin? Vet du, när jag började på regeringskansliet så satt jag och räknade examensmål och intagningsmål för lärarutbildningarna. Det är ju alltid något som man, när nyhetstorkan slår in i augusti, så står det alltid, nu saknas det så många lärare. Mm. Och då ska man ta fram en PM till ansvarig minister om att vi har så ser antagningen ut. Och på den sidan, när man tittar på lärare på grundskola och gymnasieskola och ibland också förskola, så kan man ju räkna hur stora är årskullarna och hur många behövs det i en klass. Är 25 personer kanske och sånt där. Men i övrigt har man ju i de flesta fall inte det systemet. Och jag har väldigt svårt att se att man skulle slå fast ett antal konstnärer som samhället behöver varje år. Sen förstår ju jag att det finns ett intresse från fackligt håll, givetvis, att man säger att men,
rimligt att döma ser ut så här och så här mycket, så här ser åldersstrukturen ut för skådespelare till exempel och så där. Men jag tror att det vore nästan omöjligt att begränsa det när det finns ett sån enormt intresse och en sån enorm längtan att få ägna sig åt konstnärlig verksamhet och säga att ja, men nu håller vi tillbaka lite från samhällets sida. Det blir för bussen är full på något sätt. Jag tror det är svårt. Kristina? Nej, men han sa det. Men alltså man kan ju inte, jag menar, det är ju naturligtvis underbart om det blir fler och fler som vill studera konst. Ja. Mm. Och att det är ett kunskapsfält. Mm. Och inte alla nödvändigtvis måste bli framgångsrika konstnärer som inte sen behöver omhändertas, stöttas och ge bidrag till. Den kunskapen, den erfarenhet, det är precis den som måste genomsyra och komma in i andra discipliner, i andra professioner senare i livet. Eller, ja. Så att man kan inte räkna som du nämnde. Alla som har gått på en skola, när man träffar en studiekamrat efter 10 år, så frågar man alltid liksom vilka, eller det kommer ofta frågan upp, så hur många är det som är kvar? Ja. Alltså som konstnärer. Ja. Och det är alltid många som försvinner ut. Det är inte så att de har dött liksom, utan de gör någonting. De håller på med någonting. En del så att säga håller på med konstnärliga projekt. De kanske inte är professionella på ett plan, men de är superproffsiga som konstnärer kanske, men jobbar med någonting helt annat. Så att, jag tror att många hittar sina nischer i samhället. Och jag tror att det skadar inte samhället att de har en konstnärlig utbildning. Jag menar, det börjar ju lite nu så att säga att man använder sig av konstnärer som konsulter. Ja, precis. Nu ska ni få alldeles strax slut. Ni ska få en fråga som Tina Rosenberg formulerade. Och då får ni bara svara ja eller nej. Och jag tror den lät ungefär så här. Att vem som helst med någorlunda förutsättningar som får rätt backup på vägen kan bli en okej konstnär. Ja eller nej? Forskning. Nej. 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 Nej, det är mycket mer komplicerat. Okej, då vet vi det. Och nu så ska jag göra en det är inte backupen, utan om vi tittar på den där sista undersökningen så var det väldigt stor procent som inte fick någon backup när det var svårt. Och de är fortfarande bra konstnärer. Ja, så den backupen får man ta. Nu får ni ta en sista fråga, och det är fortfarande Ann Larssons fråga. Hur ska man göra för att få en konstnärspolitik som försvarar fördjupning och som försvarar någonting annat än alltså, hur ska vi göra för att få en sån konstnärspolitik? Och det går vi laget runt. Och du börjar, Susanne. Ja, jag har hela tiden famnat efter hur man slår ihop utbildningsdepartementet ihop med kulturdepartementet, så man får tillgång till en annan syn på bildningen och på konsten. Jag tror också att utbildningarna för konstnärerna är väldigt, väldigt outvecklade för vårt moderna samhälle. Så att man skulle kunna tänka sig att en skådespelare också är bildbegåvad eller producentbegåvad eller pedagogiskt begåvad eller och digitalt geni. Men att de är för snäva, de här, och det är också för snäv konstsyn när det gäller till exempel film eller teater. Det är alldeles för likt, det är alldeles för litet samhälle. Vi har inte några visioner på konstpolitikens område, utbildningspolitiken. Där tror jag man ska kunna göra mycket, mycket mer. Tack, Martin. Nej, men det är ingen originell tanke, men jag tror ju fortfarande på det där att ha inslag av kvalificerat konstnärligt kunnande på alla nivåer. Alltså om man läser både i förskolan är lite speciellt, men i grundskolan, gymnasien, men också på högskoleutbildningarna, att man har ett inslag av humaniora, eller att man åtminstone har liksom tillgång till sitt eget, eller till någon typ av konstnärligt kunnande, eller får en möjlighet att börja se och ta del av konst. Jag tror att det väcker någonting som är oerhört, oerhört viktigt. Tack, Håkan. Jo, men det är väl på de två nivåerna. Det ena för mig är, jag skulle vilja se ett återinförande av livstidsstipendierna i någon form. För jag tycker att ett samhälle som har en kulturpolitik också ska kunna ge
den typen av trygghet till någon som har riskerat någonting. Mm. För det finns nu väldigt, kan man få 10 år. Inte det nu. Finns väldigt många konstnärer som betyder väldigt mycket på lång sikt, men som inte har förmåga riktigt att kapitalisera sin verksamhet. Vi har flera stycken, så det är nästan de som är de viktiga, så att säga. Du kan nämna Elis Eriksson, Dick Bengtsson, Torsten Andersson, även Strindberg och Hill, om vi ska gå långt tillbaka, så att säga. De har kapitaliserats i efterhand. Men det är just det där långsiktigheten. Det är inte mycket, det är inte så mycket pengar, utan det är att de håller sig ovanför. Torsten Andersson skulle aldrig ha, så att säga, överlevt utan de här 100 000 om året. Och sen är det den kommande, så att säga, de som är intresserade av kultur, och det är barnen. Jag menar, när man ska ner på kulturskolan och alla, det är ju bisarrt, alltså. Tack. Kristina, får du sista ordet. Förutom allt det andra, våga ifrågasätta och kanske omvärdera de hierarkiska strukturer som faktiskt beskriver kulturlandskapet, som också gör att vissa får bidrag, andra blir och förblir institutioner. Den diskrepansen mellan vad institutionerna i Sverige har för status och funding kontra utanförskapet, de så kallade fria grupper, fritt i motsats till ofri. Riva den. Hela, bara för som exempel, hela koreografi från Kulturrådet, alltså de här som är utom institutionella, det är ungefär 26 miljoner. 13 miljoner går till platser, MDT, alltså platser där man ska då möta en publik, och som också är scener som bekräftar den scen som man hade förut. Och 13 går till samtliga, mig inkluderade. Jag tar ut 2,8 miljoner, så du förstår att det är liksom katastrof. När man alltså också måste se hur faktiskt kultur och konst agerar i samhället nu. Det finns ju en mängd det är ju ett helt nytt fenomen. Det sker på andra platser än institutionerna. Det blandar discipliner, fördjupar en disciplin, byter ut utbytesekonomi mellan publik. Alltså, wake up! Ja, wake up allihopa. Tack så mycket till panelen, och stort tack till er i publiken. Nu är det slut för idag. Tack ska ni ha.